Så du är säkert att du vill ha train track. Du vill att Isa köper train tåg. Inte iPad. Vill du ha tåg eller iPad? Inte iPad. Okej, måste tåg. Ja. Visa för mig, vad gör du där? Kolla. Alexander, hej. Hej. Vad heter du? Omelett. Vad heter du? Omelett. Vad? Omelett. Inte omelett. Vad heter du? Alexander. Hur gammal är du? Alexander. Hur gammal? Ja. Hur gammal är du? Och säg omelett. Nej. Du måste säga jag är 6 år. Okej. Säg. Jag är 6 år. Alexander. Mm-hmm. Du förstår inte eller? Visa vad har jag köpt till dig. Vad är det för något? Flygplan. Visa för mig. Alexander. Titta, kolla. Den här kommer, titta, kolla, titta. Kommer klassa. Vad ska jag titta? Kommer klassa där. Kommer krascha. Krascha, du menar. Titta, kolla. Det fungerar inte. Det fungerar inte. Det fungerar inte. Visa hur flygplan flyger. Visa för pappa. Titta, kolla, det funkar inte, kolla. Aha, den är trasig. Alexander, visa hur flygplan flyger. Visa för pappa. Titta, kolla, det funkar. Ja. Alex, kommer du ihåg några ord på estniska? Yks, kaks, kolm. Säg till pappa. Alex. Alexander. Alexander. Säg yks. Kaks. Kolm. Titta, kolla. Oj. Ta funka. Titta. Ja. Mm-hmm. Visa för mig också. Visa flygplan. Oj. Alexander, kan du räkna på estniska? Kan du räkna till 10? Utläst i gäles. Yks. Alexander, mälätta dille. Ytle. Yks. Yks. Kaks. Kats. Kolm. Kolm. Neli. Neli. Viis. Viis. Kuus. Kuus. Seitse. Seitse. Kaheksa. Kaitse. Yhdeksä. Yhdeksä. Kymme. Kymme. Ytle nyt ise. Joo. Ytle ise. Yks. Ytle algusest peale. Pois. Ja, nu kommer tåget och bilen krascha. Ja, men nu kommer tåget också, eller? Kolla. Oj. Kolla. Varför har bilen stannat där? Kolla, och här, kolla. Ja, men varför stannar han där? Kolla. Titta, kolla, och här. Ja. Och nu kommer tåget. Kolla, och här. Ja. Kolla, och här. Men varför har han stannat där?
Alexander. Ja, bilen gick sönder. Bilen gick sönder, eller hur? En gång till. En gång till, visa en gång till till mig. En gång till. Ja, en gång till. Aj, aj. Bilen gick sönder och chauffören gick till sjukhus. Eller hur? Titta, kolla. Kolla. Bilen får inte stanna där. Ja. Bilen gick sönder. Ja. Alexander, kom till pappa. Kom hit. Jag kommer. Vill du, vi ska titta lite på din bok igen. Jag kommer. Kom. Jag kommer.